Hej och varmt välkomna till kursen i filosofi 1. Jag vet inte om du har hunnit titta på något annat i filosofi 1, annars är detta kanske en av de första lektionerna ni ser. Detta är en lektion om semantik. Semantik betyder betydelselära. Jag ska inte stå i vägen så ni inte ser. Semantik, betydelselära. Semantik, det är just väldigt, väldigt stor del av filosofin. Handlar om just språkfilosofi. Att kunna förstå. Det är ju så att språket är ju ett jätteviktigt redskap för oss när vi pratar, när vi kommunicerar, när vi bygger logiska argument. Och därför så blir ju orden och satsernas betydelse väldigt viktiga för kursen. Eller för hela ämnet faktiskt. Det kan kännas som lite svenska ibland. Men det här med semantik, det bygger på satser och det bygger på ord. Den här saken här, den är ny för mig faktiskt. Vi ska börja med att titta på något som kallas för sakpåståenden. Sakpåståenden. Vad är ett sakpåstående? Jo, vårt språk består ju av meningar hela tiden. När vi har olika meningar eller framför olika meningar eller säger olika saker så bygger vi ihop ord till meningar. Och med de här meningarna så kan vi säga olika saker. Ett sakpåstående, det är ett typiskt påstående på stående. Eller en mening som påstår någonting. Jag säger alltså någonting att stolen har 4 ben. Det är ett sakpåstående. Det är en faktasats. Den är alltså en faktasats. Det har jag skrivit här förresten. Det är väldigt, väldigt typiskt då för sakpåståendet att det är faktabaserad. Man kan säga att sakpåståendet, antingen är det sant eller är det falskt. Och satser då som är antingen sanna eller falska, de kan man också kalla för teoretiska. Oj, där suddade vi lite. Men en sats som är sann eller falsk är teoretisk. Sakpåstående är alltså, körde jag 2 sidor här. Sakpåstående är alltså teoretiska satser. Och då brukar man säga att sakpåstående är ju lättare att bevisa. Ja, inte alltid. Men sakpåstående är sanna eller falska, det kan vi säga. För att det är ju alla teoretiska satser och sakpåstående var ju en teoretisk sats. Så alltså är sakpåståendet antingen sant eller falskt. Det finns sakpåstående vi kan göra som inte är lättbevisade. När jag säger att stolen har 4 ben, ja, det är bara att räkna. Ja, den hade 4 ben. I detta fallet, jag har en stol här. En skrivbordsstol, den har inte 4 ben. Jag vet inte hur vi ska karakterisera det. Den kanske hade 5 ben eller 1 ben. Beroende på hur vi ser på saken. Men sakpåståendet är. Vad sa vi? Var det lättbevisat? Nej, men om jag säger att Higgspartikeln är en nödvändighet för att partiklarna i atomen ska klumpa ihop sig från början. Atomens byggstenar. Det är inte lättbevisat. Det har man hållit på med. Det är ett sakpåstående. Higgspartikeln har man haft en teori runt att den är nödvändig. Och där har man byggt en jätteatomaccelerator eller partikelaccelerator då i CERN för att kunna bevisa det här. Man vet ju inte för man tydligt har kunnat bevisa det. Men påståendet är i alla fall sant eller falskt. Higgspartikeln existerar eller existerar den inte. Oj, nu håller jag på. Sakpåståenden är teoretiska satser, det har jag sagt hur många gånger som helst nu. De kan vara analytiska. En analytisk sats, den är alltid sann. Då säger vi att, skulle jag haft ett bra exempel. Cirkeln är rund. Ja, det ligger ju själva begreppet cirkel, att den är rund. Rektangeln är fyrkantig. Ja, en rektangel kan inte vara en rektangel om den inte är fyrkantig. Den är analytisk. Den går att bevisa genom sin inbördes innebörd, va? Den är sann. En syntetisk sats, den är ibland sann och ibland är den inte sann. Kontradiktoriska satser, det är satser som alltid är falska. Och ska vi ta något exempel på en kontradiktorisk sats så kan vi säga att den cirkeln har 4 hörn. Nej, men det är ju inte sant. Nej, den är kontradiktorisk, det går alltså att bevisa. Syntetiskt, det är, oj, såg jag suddade. Jag är inte riktigt van än. Men den syntetiska satsen är en sån sats som kan vara sann eller kan vara falsk. Men som det här med skrivbordsstolen då. Jag kan plocka upp skrivbordsstolen och räkna antalet ben. Har jag sagt rätt eller har jag sagt fel? Det kan vara bägge delar. Men man kan oftast då kontrollera det mot verkligheten. Om jag inte har alldeles fel. Värdesatser.
En annan satstyp, det är, alltså, det är precis som sakpåståenden, påståendesatser som gör påståenden. Värdesatser är däremot ateoretiska. Det går inte att säga att de är sanna eller falska, för det är det som utmärker just en ateoretisk sats, att den inte går att kalla för antingen falsk eller sann. Den är omöjlig att säga. Sant eller falsk, det vet vi inte. Det finns två modeller utav ateoretiska värdesatser då. Det är ju etiska och estetiska. Och där gör vi indelningen i sakpåståenden. De delade vi in i om de var sanna eller falska. Om vi ska göra en huvudindelning av dem. Värdesatser, då delar vi in dem i etiska eller estetiska värdesatser. Ett exempel på en etisk värdesats, det är ju till exempelvis att jag gör en bedömning om någon är snäll eller dum, om någon är god eller ond. Pappa är snäll, det tycker mina barn. Ja, kanske de inte tycker det, men om de nu tycker det så är det ju vad de uppfattar. Det kan de ju inte bevisa, utan det är ju en subjektiv bedömning, och det är det som är det typiska med värdesatserna, är att de är subjektiva. Det är någonting som individen bedömer. Du är snäll, det är fel att slå barn, säger jag. Nej, säger de flesta i världen faktiskt, för det är inte fel att slå barn, det är bra med barnaga, för så är det tillåtet i nästan hela världen. Sverige och Schweiz är undantagsländer, tror jag, när det gäller den lagstiftningen. I stort sett resten av världen tycker att barnaga är bra, och ändå så är vi helt övertygade här om att det är fel att slå barn. Jag tycker också att det är fel att slå barn, jag slår inte mina, jag tror inte att det gör barnen bättre, men jag kan inte bevisa att jag har rätt. En estetisk värdesats, det är när jag tycker att någonting är vackert eller när jag tycker att någonting är fult. Jag tycker att det röda huset är vackert. Då tycker jag att huset är vackert, kan jag säga. Men det kan ju inte jag bevisa att det är vackert. Jag kan bara säga att utifrån min uppfattning så är det vackert. Och utifrån din uppfattning kanske samma sak är ful. Och det är det som är grejen med det estetiska. Det är en bedömningssak som är subjektiv, som inte går att bevisa. Den är alltså ateoretisk. Ja, där avbryter vi honom en stund i alla fall. Han ska få fortsätta prata snart, men nu, innan han går vidare till nästa ämne, så tänkte jag skulle kolla här med sakpåståenden och värdesatser. Vad är det för skillnad? Är det alltid så givet att man kan skilja på dem? Det verkar ju så när man lyssnar, att ett sakpåstående handlar alltid om fakta. De är teoretiska. Och värdesatser alltid ateoretiska och är omöjliga eller säga om de är sanna eller falska. Det finns faktiskt de som säger att det finns värdesatser som är teoretiska. Det finns värdesatser som till exempelvis så skulle det kunna betraktas som en sanning att jag säger att det är alltid fel att tortera barn för sitt nöjes skull. För så är det i språkspelet som orden används, om man tänker på Wittgensteins språkspelsteori. Där kommer ni till sen i slutet av kursen. Så skulle man då kunna tänka sig att i alla kulturers alla och i alla sammanhang så betraktas det som fel att misshandla barn för sitt nöjes skull, och då skulle det kunna vara en absolut sanning. Men det är en annan sak, och i så fall skulle det kunna finnas värdesatser som är sanna. Men den här kursen säger att det finns inga värdesatser som är sanna. Man skulle kunna tänka sig också att man rätt så ofta faktiskt använder sakpåståenden som värdesatser. Till exempelvis så kan barnen komma och fråga mig: pappa, får jag godis? Och då svarar jag: godis, ge hål i tänderna. Då svarar jag ju med ett sakpåstående. Men det jag egentligen avser, det är ju en värdering. Det är inte bra för dig att äta godis, jag tycker inte om det. Och då använder jag sakpåståendet som en värdesats. Det finns jättemånga tillfällen då man använder sakpåstående som värdesatser. Och ironi till exempelvis, hur ofta som helst så kan man använda sakpåståenden i ironiska sammanhang. Så att om en text, om ett ord används som sakpåstående eller värdesats, det blir väldigt, väldigt beroende av just sammanhanget och avsikten bakom. Vad är det man vill ha sagt med det? Vill jag... Ja, och jag tror vi går tillbaka där. Så att det är alltså så att sammanhanget avgör om ordet är ett sakpåstående eller värdesats. Tack ska ni ha. Satser
De byggs ju upp utav ord. Både ord och satser kan ju ha olika betydelse. Om vi tittar då på orden som är satsernas beståndsdelar. Jag undrar, jag tror jag skrev ytterligare något här innan. Så finns det ord. Ett ord har betydelse. Jag bläddrade egentligen för tidigt. Ett ord har betydelse. Och det innebär att det innebär någonting när jag säger en sak. Säger jag ordet kamera, så får du en bild av vad en kamera är, och för mig har det en betydelse, för dig har det kanske en annan betydelse. Säger jag, ett jättevanligt exempel är att man säger morgonstjärna, aftonstjärna. Det är två olika ord, men det är egentligen för samma sak. Men vi tänker oss en stjärna på morgonen eller en stjärna på kvällen. Ordet har två olika betydelser. Men så kommer vi till det här uttrycket som heter referens. Nu höll jag på att sudda ut det. Men ordet referens, det är det som motsvaras i verkligheten. Eller det som betydelsen motsvarar. Om jag då säger pappa, ordet pappa, då tänker jag ju, jag är en pappa. Jag har 4 barn. Någon annan kan också vara pappa, ha ett barn. Pappa motsvaras i verkligheten utav, ja, alla som på något vis har minst ett barn. Alla av manskön som har minst ett barn är pappor. Alla av honkön då, som, eller kvinnokön, är ju mammor. Så att papporna i världen är den verkliga referensen då till ordet pappa. Ordet morgonstjärna, som vi säger, och aftonstjärna har en verklig motsvarighet, och det är ju planeten Venus. Planeten Venus är samma rödaktiga planet som finns på ett steg innanför oss emot solen till. Hur vi än gör så är det samma sak. Referensen är alltså det som ordet motsvarar i verkligheten. Sen finns det ord då som saknar referens men som ändå har en betydelse. Jag kan säga ordet troll. Då kan ju du få en bild. Det finns en betydelse av ordet troll, därför att du vet ju vad troll är, men det finns ju ingenting som är troll. Det finns inte det på riktigt, inte vad vi vet i alla fall. Och då har ordet betydelse, men det saknar referens. Ett ord kan också sakna både betydelse och referens. Och då har vi massa utropsord. Usch, fy! Är typiska sådana exempel på utropsord som saknar både betydelse och referens. Du kan inte, ja men vad är usch och vad är fy för någonting? Nej, det är ingenting. Det är bara ett uttryck för min känsla. Men det saknar inte, det har ju ingenting som det motsvarar i verkligheten. Det finns ingenting liksom som jag tänker när jag tänker just ordet fy. Jag kan tänka, nej. Nej, eller som Håkan som hade den här kursen tidigare, han tog ett exempel om ordet spunk i Pippi Långstrump. Nej, det har ju, fanns ju inget ord som hette spunk, och det fanns ju ingen referens till ordet, för det fanns ingen verklighet som det motsvarade av. Och så länge inte Pippi själv hade hittat på någon betydelse av ordet, så fanns det ingen betydelse heller. Så att det var egentligen allting jag tänkte ta upp. Sen finns det fler saker som jag kanske tycker ni ska läsa på inför muntan, och som jag möjligtvis gör en lektion till om, och det är definitioner. Och det handlar om vaghet, tolkning, precisering och sånt här. Men det kanske jag tar en annan lektion om. Idag stannar vi med detta. Så det var sakpåståenden, vad handlar om, är teoretiska, antingen sanna eller falska. Värdesatser, att teoretiska, kan inte sägas vara varken sanna eller falska. Värdesatser ger uttryck för subjektiva känslor eller upplevelser om något är rätt, fel eller fult eller vackert. Och var det rätt eller fel, så handlar det om etik. Och det har jag fler lektioner om. Och var det fult eller vackert, så var det estetik. Och då är det estetiska värdesatser. Tack ska ni ha. Hej!